Sì, io for. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör. Start 150. Vänster 5 över krön. 50, höger 5 minus. 50. Sen vänster 2 plus över krön. Höger 4 minus. Till vänster 5, 40. Höger 6 över lyft, 60. Sen höger 2 plus. Sen höger 2 plus här. 50, krön 100. Höger 3, kings. 150, varning. Höger 3 minus, kings 150. Varning, vänster 2 minus. Nyper 60. Nyper 60. Bra. Höger 4 plus över krön. Nyper 50. Vänster 2 plus över krön. Halv lång, öppnar. Öppnar lång. Förbi vägskäl 50. Höger 5, halv lång. Nyper 3 i vägskäl 40. Höger 4 minus 50. Vänster 4 över, vänster 5 över lyft ner 40. Vänster 3 minus halv lång. Krön 50. Höger 4 plus över krön. Nyper 40. Vänster 5 minus över krön 80. Vänster 4 över krön 40. Höger 4, halv lång, nyper något. Till vänster 5 minus. 50, krön 100. Höger 4 minus halv lång. Nyper halv lång 40. Krön vänster 3 minus förbi vägskäl 120. Sen vänster 3 minus 80. Krön höger 4 plus halv lång. Nyper 2 plus smalt. Nyper 2 plus smalt 40. Och höger 6. Höger 6 förbi vägskäl till sen höger 3. 200. 200 alltså. Vänster 2 nyper i krön 80. Nyper. Vänster 3 förbi mål halv lång. Så vänster 3 halv lång 40. Och höger 3 minus.